Jag tänkte vi skulle snacka om LinkedIn och inte för vem som helst, utan jag tänkte att vi skulle snacka om LinkedIn för dig som driver ett tjänsteföretag, professional services. Du är en byråägare, det kanske är så att du har en konsultverksamhet av något slag, eller så är du frilansare och vill för nästa år här nu verkligen skala upp. Och då ska vi diskutera några grunder kring vad som krävs för att du ska kunna använda dig av LinkedIn för att faktiskt generera förfrågningar bland dina drömkunder. Och det här kanske låter nästan för bra för att vara sant, men för mig som verkligen gick all in för 4-5 år sedan på LinkedIn, så kan jag säga det att det har förändrat mitt liv. Det är många tiotals miljoner i intäkter som har genererats och initierats från LinkedIn. Någonting som många missar, det är att för att ha en kanal för att jobba med kundakvisition, för det är ju det det handlar om, så behöver ju din målgrupp, det vill säga dina kunder som du ska fakturera, de behöver ju finnas där. Lite grann som någon gång när du var singel, så kanske du gick på en bar och sen så gick du på en fantastisk bar. Eller så gick du på en bar där det var inga människor, eller fler. Eller där det var fel människor. Och då blev det ju ingen drömpartner, visst. Och nu tycker jag att om du är ute efter en drömpartner, ja, då får du gå av LinkedIn och så får du gå in på Tinder eller göra någonting annat. Men grejen med LinkedIn just nu på den svenska marknaden, det är att väldigt många av dina drömkunder, de finns där. För det första så har ju nästan alla sitt CV på LinkedIn. Men för det andra så är det så att väldigt många faktiskt är aktiva och är där och kollar och producerar eget innehåll som de vill ska nå en massa bra människor, så att de bygger sitt personliga varumärke. Det jag tycker att du ska göra när du ska använda dig av LinkedIn för att faktiskt bygga inte bara ett personligt varumärke, utan ännu viktigare, en kanal för att få in nya drömkunder. Ja, då ska du se till att göra 5 stycken saker, och de 5 grejerna, ja, men de ska vi gå igenom här nu så att du får dem och faktiskt kan inom kort så här börja använda dig av de här strategierna, de här taktikerna, de här konkreta tillvägagångssätten. Om vi har lite grundbasic kring hur man säljer, så handlar det ju först om att du behöver komma framför din drömkund, visst. Och sen så behöver du skapa ett intresse, och sen behöver du konvertera det intresset till säljmöten. Och är det så att du gör betydligt större affärer, ja, då blir det fler möten med fler personer. Men någonstans så behöver det första kopplingen ske, där det går från att någon ser ditt innehåll till att de faktiskt får kontakt med dig. Det första steget som du ska ta, det är att du ska bestämma dig för: vem är du för vem? Och det betyder ju helt enkelt att du ska se till att vara tydlig med, inte fundera över alla målgrupperna ni har, utan välj ut en målgrupp, en typ av drömkund. Sen funderar du på, okej, men vem ska jag vara för den här drömkunden? Och tidigare så har jag snackat om i andra videos här, Robert kanske kan stoppa in dem här någonstans. De videoserna har jag berättat för dig. Ja, men vi pratar ju om det här med doktorsmetaforen ofta. Visst, doktorsmetaforen, den är ju bra. Vad som är ännu bättre, det är att du går från en allmänläkare till en specialist. Och med det så behöver du välja. Du kan ju inte både vara expert på hjärnkirurgi samtidigt som du är terapeut, samtidigt som du är allt annat. Det kommer bara inte vara trovärdigt, och du kommer ha svårt att attrahera dina kunder. Och det här är ju någonting som för många är ganska utmanande. Men ta mitt råd här av erfarenhet, att driva från uppmärksamhet och från noll till kundakvisitionen, att välja ut en grej,
en typ av sak som du är experten för. Vem du är, för vem. Sen så ser du till i steg nummer 2 så uppdaterar du din profil med en text som har med det här att göra, en headline som har med det här att göra och se till att du helt enkelt mappar upp profilen efter den här drömkunden och den personen och den typen av person som du faktiskt vill nå. Och i det här när du uppdaterar profilen så se till att du funderar på vad är smärtorna? Vad är, precis som när du går till doktorn, vad är det för situation de här personerna har? Vad är det som gör att de får ont i magen när saker inte går som de vill? Eller helvetet som vi brukar prata om. Och vad är det som de verkligen går igång på? Vad är himlen som de verkligen vill? Och när du får till det här, då helt plötsligt så skapar du någonting som är avgörande. Det vill säga relevans. Och helt plötsligt när någon går in på din profil så känner de så här, det här är för mig. Och någonting som de flesta gör fel, det är att de ändå går alldeles för brett. Så istället för att nischa in sig så är de för breda. Och det kan du vara över tid, men när du börjar så har du mycket mer värde utav att vara en val i en liten damm jämfört med att vara en guldfisk i Atlanten. Det är bara, det funkar inte. Så när du gjort del nummer 2, det vill säga att du har sett till att uppdatera profilen, ja, då börjar du skapa innehåll. Och om du har lyssnat på Next Day tidigare så vet du de 3 U:na, en bra genväg för att snabbt kunna skapa riktigt, riktigt bra innehåll. Det är ju att utbilda, utmana, underhålla. Och när du gör det så blir du någonting som är kraftfullt. Det vill säga att du blir utifrån och in. Och när du kombinerar det här med att verkligen då ha gått på djupet i steg nummer 1, det vill säga att du har bottnat i vem du är för vem, då kommer det vara superrelevant. Och personer kommer zooma in, luta sig fram och lyssna på ditt innehåll. Börja med att publicera. Jag skulle säga att 2023, när den här videon nu släpps, ja, då är det rimligt att posta i alla fall 3 gånger i veckan. Om du är lite osäker på vad du ska skriva om, utgå från de 3 U:na. Se också till, vi har ett antal webbinarier som handlar om budskapsarkitekturen från Megadeseramverket. Se till att lyssna in på det. Det kommer att hjälpa dig mycket. Och sättet som du gör det här på, det är att du bara börjar och så committar du till att faktiskt säga okej, men jag gör inläggen. Istället för att säga okej, men jag har ingenting att skriva om. Men grejen är det att desto mer du funderar på det här, desto mer du skriver, desto mer du publicerar, desto mer idéer kommer bubbla upp. Och det kommer effektivisera din process enormt mycket. Så när du är igång ordentligt, postar minst 3 gånger i veckan. Och om du vill så kan du jobba så här, jobba med video. Men jag skulle rekommendera att du börjar med skrivna inlägg så att du får budskapen helt perfekt innan du går över till rörligt. Steg nummer 3, det handlar om att du börjar skapa kontakt med de människorna som är i din drömmålgrupp. Och det finns en mängd sätt som du kan söka på de här på LinkedIn. Men se till att du prospekterar fram och lägger till minst 100 personer i veckan som är i din drömkundsposition. För att det som kommer att hända, det är att om du är superrelevant, har ett bra personligt meddelande, ja, då kommer många av de här faktiskt bli din kontakt. Och när de blir din kontakt, ja, då kommer de börja se dina inlägg. Och helt plötsligt så har du en trafikmotor som är oerhört effektiv. Och vissa personer, de säger så här, okej, men jag lägger till de här människorna, jag postar här, men jag har ju bara 4000 visningar på det här inlägget. Ja, men tänk dig om du fyllde ditt vardagsrum med 4000 människor. Ja, då skulle de behöva vara väldigt, väldigt, väldigt små för att få plats. Visst, att ha de här 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 personerna som ser inläggen, det räcker ofta
så länge det är rätt människor. Är det vem som helst? Och om du istället då ser till att bara lägga till vem som helst som inte har någonting med din målgrupp att göra, ja, då kommer det inte funka. Men när du lägger till rätt personer över tid så kommer de bli primade av dina budskap. När du har koll på det här, då börjar du interagera med de här människorna, och det är steg nummer 4, att du ser till när de postar inlägg så likar du och kommenterar. En bra tumregel är, om du postar 3 gånger i veckan, se till att kommentera 5-10 gånger per dag. Och när du har vanan inne, ja, då går det snabbt. Se också till att när någon likar och kommenterar dina inlägg, att du faktiskt svarar på det. Och någonting väldigt enkelt, om någon har likat ditt inlägg, det är att skriva ett personligt meddelande och säga tack för liken. Mer behövs inte. Och det börjar då bygga ditt nätverk, ditt community runt LinkedIn och din drömkund. Nästa steg, så kommer du ihåg, nummer 1, bestäm dig för vem du är för vem. Nummer 2, se till att du uppdaterar din profil i enlighet med det. Nummer 3, se till att posta inlägg 3 gånger i veckan som utbildar, utmanar, underhåller. Nummer 4 är att du engagerar dig med de här människorna. Nummer 5, det är ju då att du ser till att bjuda in dem till något av värde. Det kan vara en workshop i vårt community Inner Circle som riktar sig till tjänsteentreprenörer. Ja, då bjuder vi in till en workshop som handlar om hur man går från 100-200 000 i månaden i intäkter till 500 000 till 1 miljon i intäkter utan att ha en massa anställda. Det här är ju jätteattraktivt eftersom vi är väldigt nischade med det och bara bjuder in rätt personer. Och då helt plötsligt så kommer du kunna hamna i en ny miljö där du har konverterat trafiken till ett typ av workshop eller webbinarie eller liknande, där du kan visa stegen från att gå från där de är idag till det de verkligen vill. Så att du hjälper din drömkund att nå deras drömmål. I det här arbetet så är det det som krävs bara, om du gör det riktigt bra. Sen har jag en bubblare, ett sjätte steg som du kan jobba med. Och det här, ja, men det är egentligen, så är det väldigt enkelt, men det kräver lite investeringar. Så antingen att den här filmen, den är ju filmad på en iPhone med enkel utrustning. Att du antingen skaffar dig en ny iPhone och ser till att du fotar och filmar från den. Det andra som jag skulle rekommendera, det är att ta en riktigt duktig fotograf. Och sen så låter du den fotografen se till att plåta riktigt bra bilder på dig. För att det gör en stor skillnad för ett premiumperspektiv att du har bra bilder. De flesta på LinkedIn, och det här vet ju du om, de har ju sugiga bilder. Och många personer är obekväma på att posta bilder på sig själva och skriva bara för att de har dåliga bilder. Så ett bonussteg här är att se till att snabbt skaffa riktigt bra bilder. När du gör den här processen, så lovar jag dig, gör du den på rätt sätt, så kommer du kunna generera affärsmöjligheter som driver försäljning i tiotals miljoner kronor per år. Det vet jag eftersom det är det som vi har gjort, och det är det som vi har hjälpt andra också att göra. Så tack så mycket för att du tittade på det här, tittade klart. Om du inte redan gjort det, se till att du skriver en kommentar. Och har du någon fråga, jag läser kommentarerna, jag svarar på kommentarerna. Du kan också göra en tumme upp och se till att du prenumererar på den här kanalen. För att vi postar igen och igen och igen och igen innehåll här som är annorlunda än det innehållet som vi postar på LinkedIn och i andra kanaler. Tack så mycket för idag. Ha det fint, så ses vi snart.